Och nu ringer det på dörren också. Det gör det väl inte? Jo, det gör det väl. Ja, det gör det väl. Jag öppnar. Henry Vogeljazz! Ja visst, han är här. Kom in. I am the Hedgehog Man. This is my hedgehog. Min igelkott. The Hedgehog Man, the Hedgehog Man, the Hedgehog Man. Hedgehog Man, the Hedgehog Man, the Hedgehog Man, the Hedgehog Man. Men Candy, vad är det som hände? Ja, det är för tokigt, det är det. Men nu blir det...